Jo! Vänta. Fiskarna 98. Svenska Let's Plays sedan 2016. God förmiddag och välkomna till ännu ett race, kaos, race, knuff, kalas. Idag har vi Moss med oss. Tjena. Nu ska du... Oj. Moss, du vet att du kommer få så himla mycket knuffar nu. Ja, det är inte bra. Jag tog den lättaste bilen i spelet också. Ja, du tog också den. Nice. Ja, jag tänkte säga. Jag tänkte bara, jag har inte kört X80 på länge. Oj, där drog du ifrån. Ja, tjena. Hej då. Nu då. Åh, där kom Lord eller vad heter han? Lowlord. Low. LOL-ord. LOL. Hej. Hallå. Hej. Jag flyger. Så. Som sagt, detta är, vi kör lite sov i race, eller vi gör in lite... Jag kommer rädda på dig! Hej, Moss! Bort med dig! Jag bjöd in lite random sovisar helt enkelt, och så hittade vi en liten mossa som låg och skräpade lite grann i skogsbrynet. Så jag känner att vi måste plocka upp den där mossan. Vem är det jag har nu då? Det är Advido. Advido, jag vet inte varför, men det låter som en himla annonsförsäljare. Kom hit nu. Du, kom hit nu. Du kör en liten T20. Jag vet inte vad om det är... här får man vänta, för här kommer det komma ett hopp. Eller en mindre wallride. Så att den är lång. Men det där kan inte... Alltså, hej, fisk! Hej. Jag ska ligga lågt här, ja. Så. Jag skäms för det där. Jag missar, alltså jag var ju själv och jag missar. Det funkar ju inte. Ja, nej. Det var. Inte nu fick du en gratis första plats. Antar du får hoppa handflög över checkpointen, gissar jag. Det är lätt. Nej, jag hoppade böden, kanske man. Ja. Kom, Simos. Låt ketchup verka på dig. Så att jag kan stänga av ketchup. Nej. Jag vill att ketchupen ska verka, så kommer slipsenapen komma och ge extra effekt. Kolla in där då. Ja, du. Nej! Är det nu vi sitter och väntar på committed suicide-meddelandet? Nej då. Det är ju bra. Lärna på däcken. Bakom fram bara, men på däcken. Det var ju tråkigt. Det var ju trist. Nu då. Vi körde två varv. Ja, men det är ingen fara. Det var ingen... Ah! Hör du? Det där var ganska onödigt. Ja. Det enda vi gör är att vi bjuder in Skipper då, att komma lite närmare. Ja. Nej, det vill vi inte. Kom igen nu. Min bil orkar inte riktigt här. Där. Det här var väldigt rätt upp där. Jag kände det. Motorn orkade. Jag tänker på det meck bara. Nej. Motorn. Nu då. Vi har dem, de har några sekunder bakom. Men än så länge är det lugnt. Nu får du fart. Oj, jaha, det var inte så ett hopp. Det var bara en platt yta. Ja. Vad har vi nu då? Skip och Albin, de börjar närma sig. Alltså då, man har haft sina duster med båda de grabbarna. Och de flesta duster har jag väl förlorat i och för sig också, men... Men jag försöker lära mig att bli effektiv på att knuffa, om man säger det så. Men oftast är det... Jag känns som att jag har blivit lite bättre, men innan så alltid så var det... Jag knuffar ut mig själv direkt. Jag är dålig på att knuffa på det sättet, knuffa effektivt. Oftast är det mest effektiva att inte knuffa. Nej, det är det tråkiga. Det är ju så här, det är tråkigt, men det är sant. Kör man... Ja. Det är väldigt sällan man tjänar på det egentligen. Japp. Yep. Nej, det där känner jag inte på. Vad försökte du? Jag försökte köra bredvid hoppet, men det gick inte så bra. Ja, ketchupen verkade så att jag kom väl precis över i princip. Det är lite jag. Kom hit. Tack. Ska vi bara se ifall jag har sumpat det nu eller om jag kan komma ikapp. Ah, tror jag. Vi får se. Med tanke på ketchup och så vidare, allt beror på... hur Albin och Skip gör. De kan välja att göra... Ja, att antingen de väljer dem, så kan de köra ett lagarbete. Eller så siktar de bara... De båda åkte ut. Tack så mycket. Ni ska få ett fint rekommendationsbrev, Skip och Albin, sen. Att ni har varit bra, schyssta i GTA-race. Mot mig alltså.
De knuffade sig upp för spacken så de hade inte med fart. Så båda åkte ut i hoppet. Ja, det är... Jag tackar för de gratis placeringarna. Ja. Och jag tackar. Nu är det bara du kvar. Ja. Oj, du sladdar och slirar. Jag är borta. Kom igen nu. Nej, jag kommer inte röra sig till den himla wallriden igen. Såklart. Kom igen nu då. Åh, klarar upp första försöket. Det går för fort för mig. Så, tack där. Det gick för fort. Och nu kommer du säkert ta det här som alltid. Nej då. Ja, ska vi se. Den checkpointen, ja, fick jag. Nej, man. Det fick inte jag. Okay. Det fick inte du, nej. Jag är bara backa tillbaka. Ja, eller vända. Back, jag vet inte. Men... Ja, vända är ju för sig lite mer. Lite bättre. Ja, nu har du segern i din ask. Nu, nu ska du ha liksom... Jag skulle gå för en chans. Jag tänkte så här, förra varje så gick det bra. Men nu kör jag full gas. Och då verkade den för att jag inte skulle göra det. Och nu är jag så galet långt efter dig. Så, ja. Vem var det som hade gjort detta racet? Det är någon som heter Paxios. Jag vet om det är någon sovende faktiskt. Det här är till ett av de massa racer jag bookmarkade för flera år. Det var väl säkert till typ 24 timmar streamer eller något förra året eller någonting. Eller när jag streamade någon gång. Och så bookmarkade jag massa sovende race från gamla liksom med Rag, Rispa och ja. Massor av gamla liksom. Okej. Okay. Så här, och den här var väl då någon säkert som har förekommit med i den listan. Så jag brukar ofta gå, jag gick typ in på Sovi crewet och sen bara typ på random jobb eller så, eller på jobb sen sortera efter race och typ bookmark allt. jag tycker att det är roligare faktiskt att köra så, alltså att de är typ som man vet vem som har gjort dem, sen om de är lite halvbra eller om de kanske är lite osynkade och så här, det gör inte så mycket. Jag tycker det är bara, det blir roligt istället för att man kör så här bara, och nu ska det vara ett jätteväl tajmat race som ska vara superimponerande men som någon helt random man inte har någon koppling till överallt eller överhuvudtaget har gjort liksom. Ah, jo, nej, jag blir så vet man också, då vet man också vem man ska kontakta när man blir irriterad. Ja, det är så. Ja, det här blev en väldigt lugn start. En lugn andra plats. Hopp. Tack så mycket. Hade inte jag gjort bort mig så hade inte du vunnit. Nej, men det var den där himla wallriden med fart. Alltså, jag klarade inte hålla på något av varven. Det var dåligt. Jag tvärnitade precis innan den wallriden. Ja, det känner jag att jag borde ha gjort det. Faktiskt jag också. Och Lowlord, han drog dock in best lap med nästan 10 sekunder. Åh, skön. Det var rätt imponerande. Nej, och Cyrus. Vi är alldeles strax tillbaka med en ut race. Sitt kvar, så syns vi där. Häng med! Välkommen tillbaka då dessa video med fiskarna. Nej, men hej, vi är ett himla trångt race. Ja, det här racet, ja. Ah, nice. Vi kör himla sedan. Det är typ personbilar vi kör. Okej. Okay. Nice. Jag kände att jag ville testa någonting annorlunda, så då kör vi de här. Och det är fortsatt knuff. Ah, hej boss. Oj. Jag kommer. Nej, jag kommer nästan över. Fördel att de här bilarna var så stora så att ja, man kom nästan över. Ah, hej då Adivido. Oj. Nice to skip. Vackert. Det såg jag. Nu kör vi. Och inte träffa trädet, tack. Okej. Okay. Nej, men sten. Kör, det här är typ en, inte, jag säger, man kan inte säga att det är en Volvo, för då kommer, alltså man kommer få så många kommentarer. Yeah, det är en personbil, vi säger personbil, för då slipper vi göra någon förbannad. Det är en Mercedes, ja. Nu så. Kom igen nu. Sakteliga. Åh, ketchup gör ont i huvudet. Ja. Det är, jag tycker det är schysst att spela med tanke på att vi har massa som är nya och så här. Det är samma därför vi kör custom off också. Jag tycker jag gillar när det är många som får fler som får samma chans. Jag menar, ni vill ju racen i alla fall, så det spelar ju liksom ingen roll. Nej, men det är kul när det går fort. Du tycker det är roligt att vara överlägsen. Ja, det är bara att det går så långsamt. Ja. Hur ofta brukar du köra? Nej, men den har ju inga bromsar.
Den bromsar inte. Kom igen nu. Okej. Okay. Vi möter folk här. Oj, oj, oj. Boom. Där har vi. Makrill med tomatsås. Det var en Albin som körde in i en liten tank. Mm-hmm. Bensintank. Kaboom. Kaboom. Nu så. De här är ju, ja. Ett gammalt race. Jep. Orkar man upp? Ja då, jag orkar med slipstream. Frågan är om Albin gör det. Ja, det gjorde han. Men jag sitter fast. Snurra. Tack. Ja, det var tur att det inte tog någon, att vi bara tog de här bilarna och inte typ körde ett kompakt eller något sånt där. Ja. De hade varit så här osäkra, så här bara, vi kör gräsklippare. Vad, vi ska köra gräsklippare på ett hopp. Det kommer inte funka. Nej, nej, det gäller inte. Det. Speciellt inte hoppet i slutet. Nej, det inte gå. Jag tror du måste. Hej, Albin körde, fastnade i träd. Aha. Och jag fastnade i sten. Men jag åker baklänges och så där. Bra, nu kör vi. Vi fortsätter och tar den. Tack så mycket. Hur ser det ut att du är, alltså du är en halv minut före alla andra. Vad är hela friden med oss? Åh, det är ketchupet du. Det är alltså att du bara en halv minut. Men det är fortfarande liksom, det är inte okej. Okay. Är det? Oh, yeah. Ja. Okej. Okay. Det var mer än vad jag trodde. Du tänkte såhär, vi har kört i 3 minuter, du har en halv minuts ledning. Eller när du har 20 sekunder i och med. Ja, men vad skönt, ni låg ju precis hack i hälen den förra varvet. Ja, men sen kom det bensindunkar och jag vet. Aha. Jag vet inte, Skip är ändå 10 sekunder bakom det, eller 20 bakom, så han inte tappat så mycket, men. Ohoho, han kör nästan in i mig. Worth it. Oj, klonk. Där såg super, jag dig. Ja. Nej, det var inte ens du. Det var någon annan. Som är på första varvet. I mål. Alltså, du är redan i mål. Jävla fuskare. Ja, jag fuskar. Du så. Nu kör vi! Du, kom igen nu! Kurvan går bra där. Och sen tar vi den. Och sen upp för här. Nu vill vi inte ha någon i vägen. Tack så mycket. Så hinner jag späcka dig? Och så blir jag hinner ta mig upp för sista rampen. Inte ramla ut bara. Så! Bronsmedalj! Woho! Alltid något. Pallplats ändå. Ja, det har blivit en del pallplatser idag ändå. Det har varit, det, jag får vara nöjd så. Tyvärr ingen vinst, ja. Men det har blivit mycket tredjeplats. Så. Du är 7 sekunder snabbare än den näst snabbaste varvtid. Ja. Det får vara allt för ännu ett avsnitt av GTA Race och som vanligt blir det Moss som vinner. Vill ni se någonting annat än inte Moss vinst? Nej, så får ni jättegärna trycka på tummen upp. Nej, men skämt åsido, han är riktigt duktig på race. Jag får tacka Moss för att du har varit med och kört idag. Tack för tack idag. Väl. Så syns vi i nästa avsnitt. Tack för att ni tittat. Så hörs vi. Adjö, fiskespö. Ah, hej!